Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för ytterligare en timme ranka tillsammans med Noob Erik. Och detta är alltså då del 5. Så vi har alltså hittills kört 4 timmar rankat och detta är ju då 5:e timmen vi ska köra. Men gillar ni detta contentet så är det viktigt att dra en tumme upp, för att de här går inte så jättebra. Så se till att tumme upp om ni vill att vi ska dra en reel. Och glöm inte heller att gå in på min nya kanal som heter Kebab2. Lägg en subscribe på den. Där kommer det upp content som inte är Fortnite. Subscribe på kanalen och använd gärna Creekhood Kebab-shoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Tjena Noob Erik. Tjenare, tjenare. Läget? Ja, det är fett nice för dig själv. Ja, det är bra. Ejo, vad fan är det för namn? Det är ett nice nytt namn jag har. Så du är inte KFC Kebab längre? Nej. Du går under namnet Kebbes son. Alltså. Wow. Ja. Det är rätt kul, men alltså. Wow. Ja. Ja, idag kommentera vad ni tycker om Noob Eriks namn allihopa. Men idag ska vi köra avsnitt nummer 5 av en timme i rankat. Och just nu är vi på Elite 73%, så att jag antar att vi kommer nå Champion. Ja. Om inte du failar. Ja. Det är med det nya namnet. Det är kanske en curse att du är trash. Ja. Eller ja, det är du i vanliga fall med. Ja. Men ja, vi kör då. Ja. Okej, tiden börjar nu när jag landar. En timme har alltså börjat. Och vi verkar vara själva här. Det är lite rip. Ja, det är jättebra. Och då gör vi så här. Vi lootar inte allt här inne. Vi lootar bara det vi behöver. Sen drar vi ASAP. Alltså vi kommer typ få 3 kills spela gamet. För att det tar sån tid att rotera till fighter alltså. Oh my god. Det finns ingen rotation. Ja, nu har de ju fight här uppe. Ja, vi kommer väl dit om 3000 år. Alltså det var 32 pers kvar och vi har 0 kills. Alltså vad är det som händer? Jag är på dem. Knock, knock, knock. Sirenen. The flare. Här är en solo. Jag dör. Jag är död. Nu break. Ja. Död. Ja, jag är död. Oh wow, du blir finishad. Yes. Är inte du en expert Erik på att smyga dig in och springa? Det är det du är bra på. Ja, och så dör man nästan av bots. Ja, tack för reboot. Ja, då kommer någon här. Är han solo? Jag vet inte, han är jättedålig. Han springer av. Oh, crack. Och en grå pistol, nice. Du var nu uppe här. Nu kan jag få lite skott. Ammo i allting. Ja, chilla. Tacka, tacka. Vad är de? Han kommer nu där. Han är solo. Okej, okay, push han då. Det var han som dödade mig innan. I'm going in. Oh. Hur går det? Jag har väggen här. Ja, jag har ingen skil. Död. KB carry. Det är nu man har börjat värma upp. Ja, det kommer någon där vid bunkern. Ja, jag är kapten. Här är en till. Oh. Alltså snälla, han har ett HP, ett HP. Och sin dig. Ja. De massa. Ja, där kom han rätt igenom mitt tak, ja. Japp. Oh. Alltså vilket lamt game alltså. Sprang i 3000 år och sen dör man på ballongskit och sen. Ja, vi gick plus i alla fall. Nej, kom igen nu, Bek. Kom igen nu. Jag landar första tornet. Jag landar här borta, ja. Så fick jag båda. En död. Ja då, siffran. Man får bara 40 dock. En är cracked, andra tornet. Ännu mer cracked. Har du dödat Emma Frost? Nej, jag dödade någon person, gjorde jag. God. Vad gör du? Jag försöker döda Emma Frost, ja. Du skämtar. Går du att döda Emma Frost? Emma Frost är här uppe vid mig. Nej. Jo. Men då, vart tog hon vägen? Hon teleporterade. Precis, hon är uppe vid mig. Men du, ska vi gå och pusha dem? Hon är jättelåg. Så, vem? Hur dödar man henne då? Nu är skjut. Nu kommer folk. Akta, Kebbe. Kom ner. Hugg dig ner, hugg dig ner, hugg dig ner. Jag måste heala här. Hålla, hålla. Ser vi dem nu eller? Wow! Ja, vi såg dem. Här är de. Ute här någonstans. Där! Han hoppar upp. Här tar han. Nej. Wow, han går upp. Han är över oss här. Han springer. Han kommer till dig. Oh my god, såg inte han. Får man gå in här? Ja, han är ju här. Var är han? Han springer. Han är här vid mig någonstans. Nu. Nu ser jag han. Ja. Han är, han är. Back. Så jag går ut på Kebbe den stora. Det är så vi rullar allihopa. De är uppe i tornet nu. Ska jag komma? Jag har en duo på mig. Jag är på väg, jag är på väg.
Tagga den, överlev. Vi är mantelbugg! Alltså, de är jättedåliga och låga. Här, skjut. Snyggt. Den andra är bakom väggen där. Han healar. Han är inte mycket HP. Snyggt. Okej, folk. Håll. Kommer de? Säg till. Över oss. Han kommer nu, akta. Så. Hinner jag ens få upp det innan de har kommit igenom? Ja, för det är bara en som slår. Jag ser inte mycket den här på. Jag ber taket där. Taket där. Nu, taket fort. Nu! Sätt nu! Kan inte. Han är ett på PR, ett på PR. Över dig. Mantla. Ah, synd. Nej, alltså det var panik. Vad hände? Hade du bara fått armor wall på trappan där så hade du varit chill där. Det går inte bra för dig alltså. Nej, det är säkert mitt namn som gör det. Så kommer det inga. Ja, jag är tagg. Vad gör du? Jag dör. Alltså, båda kommer in sprayandes. Wow, det var bra, Kebbe. Jag är i hemliga rummet. Vill du gå för mitt kort först? Vad är det? Rakt fram. Upp. Över dig. Nu. Över dig. Nu. Här. Så, nu har du det. Ska jag gå och reviva istället? Det är bara ett lag kvar. Så att... Nej, spring. Nu, spring. Snyggt. Lägg rush nu då. Nej, då kommer vi pusha mig nu. Crouch. Ja, men jag kommer ta han. Bra, Kebbe! Woo! Ja, du måste... Han var solo till och med. Nej! Bra där, Kebbe, alltså. Nej! Ja, men du bara, du ligger ju död! Ja, men du sprang iväg när en duo pushade dig. Ändå sprang iväg! Nej, det var ingenting sprang iväg. Jag stod... I hold my ground. Jag är jätte högt upp. Ja, men jag kommer gå här ner på den här. Vad gör du? En och healstilen. Nice, viktigt. Alltså, ja, jag kan inte använda den här jäkla burst-skiten. Bring back combat AR. Vad hände egentligen? Håll den här. Shit, alltså. Wow. Ja, nu back. Jag har 100 P12 på mig. Ja, jag ser det. Ja, jag blir pushad nu. Han har 1 HP. Jultomten 1 HP. Nu back. Ja. Hjälp, jag är död. Ja. Oh, wow. Det är två lag. Skjut ut. Ja. Han hade ett HP. Ah, good luck. Jag går hämta en kebab så länge. Men alltså. Så bygger den inte där. Wow. Jag orkar inte med det här spelet. Plus 0. Wow. Nej, jag har faktiskt fått kills. Ge mig en pump så är det Gucci. Här är fler. Nope. En på andra sidan, akta. Ah, skjut inte på det. Den du eller folk som fightar. Yes, jag är cracked. Har du heals? Ja, du mini. Släng på mig. Jag blev cracked. Hur många har du? Jag har 0 kvar. Här är en. Han är på mig. Du kan ta han. Vart tusan är du då? En på gården. Han är helt öppen. Ja, en på mig också, en dummy. Ja, jag är död. Jag undrar vad Nubeg håller på med. Jag blir pushad av hans... Mig. Oh my god! Orkar inte! Nu är det nog minus... Ja, 84%. Wow, alltså det finns inte att vi inte drar champion idag. Kom igen nu, Newbeck. Lite mer teamplay så vinner vi. Ja, oh, det är en duo här. Vi kan inte förlora mot dem. Ska vi pusha han i Ironman? Huset där, han är själv. Jag vet inte vilket hus jag är. Jag hittar inte ut eller in. Var är jag? I cracked. Tar han. Nej. Det kommer. Snyggt. Akta hans teammate. Ja. 24 shield. Jag måste reloada. Oh my god. Jag har noll skott. Ja, okej, bra. Ja, där kan vi carry. Här är folk på bron. Ska jag skjuta sig till? Alltså det här. Vad händer med combat här? Jag pushar. En shield på någon. Båda taggar 71 shield. Båda taggar, jag pushar på. Nu är du upp till bevis nu, Beik. Jag är längre bakom dig. Det gör inget. De springer, va? En är typ cracked. Han som är här uppe är typ cracked. Både hoppat ner. Han markat. Skjut en illa mark om du vill. Vi har high ground. Taggad 40. De har nu inga marks kvar. Jag lägger till han mark. Han är cracked under. Hoppa inte ner. Cracked, båda cracked. En och.
Död. Quebec Harry. Oh, man får 6 nya charges när man dödar någon med flärgen. Nej, nu gnäller man på att siffran är tillbaka. Men vad fan, de har ju offrat så mycket för att få tillbaka detta. Håller ni inte med allihopa? De offrade ju för mycket för att lägga till siffran. 73 cracked. Vem? Han här. Han är solo. 39. Cracked igen. Han är inte solo. Vart är hans teammate då? Vem det? Är hans teammate här i staden kanske? Maybe. Tror du det? Ja. Oh, wow. Jag tänkte att jag kan skjuta. Nej, han är inte ditåt. Nej, vi börjar springa upp på berget. Vi ses om 3 år. Någon flyger ju nu där. När som helst. Där de. Här uppe har de. Taggar en gång. Cracked. Hade vi haft jetpack nu hade vi pushat för länge sen. Cracked, nu kör vi. De har ju sånt övertag att sitta där uppe. Ja, pusha han. Spajan. Jag är dinkad av någon. Kebbe, oh my god. Oh my god! Döda du där själv! Alltså Kebbe, låt mig hit. Oh my god. Alltså Kebbe. Alltså Kebbe. Oh my god. Alltså jag tror jag smäller av. Nu blir jag kör en self-death. Nu blir jag döda sig själv. Du, kolla, jag måste hila. Eller, du håller inte taket så han crackar sönder mig. Och då tänker jag att jag bygger tak. Men då bygger du tak. Och då har min healing försvunnit. Och då får jag att du måste bli flärgan. Alltså. Har ni lyckats med något vapen, dödat er själva? Är det någon i hela Sverige som har lyckats med det? Om inte, så har min du gjort. Alltså. Tänk positivt, du är den enda i hela Sverige. Crack på mig, han är 60 vit. Behöver du hjälp eller dödar du dig själv? Jag dödar han. Ja. Lägga mer flares. Han är kan du lägga flares? Här, jag fick han. Han är här inne. Det är en kvar. Han är här uppe. Wow, död. Snyggt. Här en till, flara igen. Han är crack. Död. Så ja, nu Erik. Nu går det bättre när du inte dödar dig själv. Det är ju då du lever. Hallå? Ja, man brukar leva när man inte dödar sig själv. Du är så här. Du måste spela. Du kan inte hålla på att döda dig själv med flareguns och sånt. Nej. Du visste, det kanske finns folk som har dödat sig själv så här med trolls eller att... Ah, så. Men någon som... Ett OP. Remarkan. Båda är jättetaggade. De här är plebs. Ja, men de har nog inte dödat sig själv med flareguns. Han är slow. Och. Den andra drar till dig. Du tar han va? Nej. Jag har inga skott. Noll skott i allt. Vart är han då? Alltså han har 1 HP. Alltså. Försöker du döda han med en flärgan också? Nej, alltså. Flärgan kungen. Nej, jag kommer aldrig glömma detta. Nej, alltså jag har redan glömt det. Nej, jag kommer fast sätta upp detta som en bild för mitt rum. Kom han nu. Är du med? Oh, wow, jag är på tåget. Är ni på mig? Jag kommer. Ja du nu Berik, nu är timern ute. Det har gått en timme nu. Vi har inte ens varit i endgame. Vi kanske ska fokusera på att ta oss till endgame någon gång. Yes, han blir cracked. Av Emma Frost eller? Han som dödar han är cracked. Han som står där är cracked. Ja, kommer. Och på mig. Oh wow. Han är 2 HP. Död. Snyggt. Quebec! Men vem är det någon... Aha, det är motståndaren som skjuter. Tror nej, jag det är bossen ju. Nej. Är det inte det? Nej. Minus 74. Cracked högst upp. Jag fattar inte ens vart de är. Högst upp. Vill du ha... Sluta döda bossen nu, Nubik. För fan, du kommer bara dö. Kolla nu pushar de dig. Bort. De är inne och försöker pusha dig nu. Oh, wow. Det är för att du går runt och dödar en boss mid-fight. Nej då, jag är safe. Kan inte mig få det sprut. Ja, men jag är vid dig här. Hade vi haft flärgan här, nu hade det varit nice. Ja, du har ju bannförbud för det. Vi kan gå dit där för där folk. Ska vi ta dem? Jag ser ingen här. Ja, där höger, okej. Ta det nu jäkligt försiktigt här nu, Berk. Nu kommer de. Fumma. Knock. 140 på den hans teammate. Ja. Jag var lite toxic, men det får man vara. Han är prickat HP. Han har healat. Ja, kom. Ta nu tillsammans. Är du med? Jag skjuter på long range. Ja, där nu Berk. Du har lärt lite kebestrats. Jag tar den här. Fakt. Chilla. Jag chilla. Jag måste stå på long range och skjuta han. Varför det? För jag healar campfire. Så jag kommer nu. Mitt sprut ligger där jag dödade han. Kan du få 50? Du är one hit.
annars. Ja. Och vart dödar du han då? Han är cracked, han är cracked. Jag skiter i sprutet. Va? Du är one hit. Cracked igen. Vad händer? Han är här. Ja, ett semi-sweat. Oj, vad semi-sweat han var. Inte versus mig, nej. Ta inte min shotgun nu. Va, nej då. Skulle jag aldrig göra. Så nu, Berik. Hur känns det att glida på en räkmacka här med Kebby Carey? Wow. Ja, du sprut, den kan du ta. Hilla fullt. Där är de. En är mega cracked. Ja. Vi ska vi då. Ska vi gå på? Ja. Är du skjutat mig? Nej, det är min autoturret som lockade på botten. Cracka ner dem. Skjuta. Ja, så. Ja, men. Wow, vad bottar. Okej, okay, vi har hit. Var är de? Han hoppar ner där. Har du en sån flare gun kvar? Nej, här nerför. Fire patroller. En är cracked. Vem fick du? Han blåa eller? Ja, här är Paw Patroller. Han restar, Ja. Ja, han får den. Alltså jag har 100 bots på mig. De är inboxade. Kom, du får sprut. Kom, så får du sprut. Nej. Ja, han har resta så du vet. Vi borde bara pusha dem. Jag får panik på de här bottarna. Jag tänker inte ha så många jag kan. Att de kan komma här. De kan komma från andra håll här. De healar här nere. Jag fick min kill. Va? Ja. Skjut på bossen nu, Bek. Nej då, det är bossen som går på mig. Ja, jag är cracked. Kommer fler. Har du sprut? Ja. Kom. Jag har panik, jag vet inte vart du är och hur jag kommer till dig. Jag har dratt iväg lite. Vi markade med. Det är någon som håller på att marka. Det är bättre att backa lite, för det kommer ett lag till. Oh, jag fattar ingenting. Det är kaos i den här staden. Där är de, högst upp. Ska du spruta? På Loot Lake kommer bredvid oss. En är där. Han är cracked. Eminem cracked. Ja, vart? Högst upp. Det är nog inte han. Och jag är 2 HP. Jag har bara 20 fisk. Alltså vi behöver gå och hitta med heals. Ja, men det finns ju mer än dem ju. Någon är här? Nej, bottar. Jag dödade dem bak. Folk i rygg på berget. Ja, någon sköt mig hårt. Har du mini? Där uppe. Vi borde hålla dem här nu som kommer ut med medaljongerna, Kebbe. Ja, där är de. På berget. Båda två är där. En droppar ner. Ja, spaja. Hon är ju vid dig typ. Där, Kebbe. En duo. Va? Under dig. De sitter där och kampar på min mark. Får du ta väck din mark? Jag roterar in. Här kommer inte alls. Jag ska ta kills här nu. Roterar du in och håll mig? Jag ska försöka hålla dig. Ska jag få massa kills här. Finns det någon sån här lavavatten här? Ja, vid mig. Utta dem. Får du ta väck din mark? Chilla. Jag är vänster sida om dig. Okej, okay, där drar de. De är vid handsken här nu. På mig. Ja. En är här. Steve kommer. Här är slut för skott. En är cracked. Vad är de andra? De andra är vid handsken. De här måste ju upp här. De fissar. Nu kommer de hoppa. De har editat. Ser. Han kommer hoppa ut därifrån. Ut sönder den. Nej, vänta. Här nere den. Alltså, de ska ju upp här nu. Vad tar zonen? 5. Ja, hoppa in då. Hoppa in. Och håll här inne. Fan, håller de på? Ta den 5 verkligen? Jag fick en. Ja. Han är taggad. Han kanske drar höger här nu. Han kommer här. Jag fick en. Den andra lever här. Han. Jag tar nu uppifrån. Snyggt. En med den. Nej, vänta. Det är en solo med kvar. Ja. Vi har solen här. Hur mycket mats har du? 500, 200, 500. Jag har inte så mycket. Jag har bara 600. Jag har bara 600 mats totalt. Han sitter här. 198. Alltså han är 2 HP. Jag tror han är solon. Är det Eminem? Fan, jag har crackat en gång innan i lag. Här är Eminem. Här. Det är han som är pleb. Eminem. Fan, är också. Och död. Där är duon. Ja. De fick ta high. Akta nu, han är ju vek. Ja. Oh, markade det. Jag försöker breaka han, Eminem. Den andra kommer upp här. På dig. Ja. 88 shield. Jag är längst ner så du vet. Jag måste lägga sprutet. Ja, han är taggad mycket. Han är på mig. Jag blir chillad. En knock. Den andra är cracked. Ja, jag måste heala, Chilla nu. Chilla nu, Bek. Vi behöver denna winnen om vi ska dra en reel. Vad är det vi drar? Var är han? Ja, han är också upp. Ja, han har lagt en från heal. Ah, du har fall. Fy fan! Där har vi det så, Janubierik. Det är så vi rullar. Efter en för jäkla dålig start så tar vi det. Det behövde vi, eller? Ja, det där behövde vi. Ingen spoil nu. Då har vi inte ens... Om vi drar champion nu så har vi inte spelat något champion game än.
Ja då! Så ja, Champion 28% efter 5 timmar. Det är bra. 5 timmar tog det för Champion 28%. Det är väl ändå helt okej. Ja. Oh. Det är fan bra. Ja. Oh. Se detta på YouTube och gillar Ranked så dra en fet tumme upp. Subscriber på kanalen. Uncreakot kan vara bajtshoppen om ni vill supporta. Nu ber jag ha något sista kul ord. Nej, vi utan jetpack så var det ganska tråkigt faktiskt. Ja, det är sant. Ja. Oh. Oh. Okej, okay. Hej då! Hej då!